Hej, välkomna till Anders Kjellin Golf. Ska prata release idag. Ska gå igenom de tre vanligaste releaserna vi har i golf. De heter hold, flip och roll. Kommer börja med rollen. Kolla här ska ni få se. När vi kommer upp här i svängen kommer jag ner. När händerna börjar närma sig bollen. Efter bollträff så jobbar högerhanden så här. Den vrids över den vänstra. Gör det en gång till. Upp. Kommer ner. Efter bollträff så går den högra handen upp förbi den vänstra så. Händerna jobbar så här. Kallas roll release. Ska jag gå vidare med en annan release som är väldigt vanlig när man tittar på duktiga spelare. Den kallas hold. Ser ut så här. En bra spelare kommer ner i träffbilden här. Kommer upp, kommer ner. Då kan vi se här att det händer inte så mycket med handlederna utan de är väldigt passiva så. Springer upp igen, kommer ner. Håller i händer och handleder. Kallas hold release. Man håller klubbladet lång tid genom träffzonen. Och det gör ju då att klubbladet är stabilare och square lite längre tid. Ska komma till den tredje och sista releasen som är vanlig bland de flesta amatörer. Kallas flip-release. Ser ut så här. Många amatörer, när de kommer ner i träffögonblicket här, då stannar kroppen upp. Och när kroppen och rotationen stannar upp i golf, då slår det tyngsta vi har ut, och det är klubbhuvudet. Då blir det så. Då har vi den här vinkeln, kallas flip-release. Tar det en gång till. Springar upp, springar ner, stannar upp med rotationen, då slår det tyngsta ut klubbhuvudet. Då har vi den här vinkeln. Kallas alltså flip release. Blir oftast tunna slag, lite fade slice på bollen. Gå till själva, titta vilken release har ni på klubban. Experimentera, pröva olika releaser. Men alltid kan man lära sig något. Lycka till, ha det bra, hej.